Hej mina vänner, dags att ladda för en ny säsong. Den hemska handduksbiten, eller i det här fallet dörrmattebiten, är tillbaka. Och vi ska prata lite bollträff och timing. Varför det är så viktigt att faktiskt slå olika hårt när vi tränar bollträff. Jag tycker själv att det är väldigt roligt att träna korta slag. Mycket för att man känner vad man gör. Alltså att det, och det har jag ju pratat mycket om, men många vill istället slå långa slag och träna bollträff. Det är inte fel det heller. Men kan vi inte gå liksom och mötas någonstans på mitten, att ni gör lite grann både och? Jag har nu en, ja det är ingen handduk, det är en liten mattbit faktiskt. Men någonting, något hinder bakom som inte är för tjockt. Så att vi känner att duffar jag nu, ja men då kommer jag slå i mattan och så blir allting fel. Toppar jag, ja det blir inte så konstigt, då kommer ju simulatorn småkräkas lite och tycker att jag är usel, men det kommer ju bli ganska tydligt att jag har toppat den. Så mattan visar om jag duffar, simulatorn visar om jag toppar. Och vad är det jag menar då med timing och hårdhet? Men det är ju så att jag har mest nytta av bra bollträff när jag chippar och pitchar. Korta slag, säg någonstans runt 20-25 meter. Jag slår dem. Så skulle jag duffa den lite så blir den bara 5 meter. Och skulle jag toppa den lite, då blir den ju fullständigt förödande. Den kan ju rulla 50 meter. Så här, jag gillar ju att träna här. Så jag tränar inte jättemycket bollträff längre i full fart. Vilket jag kanske borde göra. Däremot ser jag tvärtom hos de flesta. När jag har min torsdagsklubbsträning så är det många som vill göra det här i full fart. Och då blir de också bra på att träffa bollen i full fart. Men om jag kan göra det i låg fart och jag kan göra det i full fart, ja men då borde jag klara hyfsat däremellan. För det är helt annorlunda. Det är inte helt lätt att ta en hammare och slå löst på en spik. Ganska lätt att slå till den, men löst på en spik, då blir det inte lika enkelt. Vi hinner tänka, det blir massa spöken i hjärnan. Det var en kortis. Full sving då. Det gick det också. Efter ett tag så kommer du bli väldigt känslig i fingrarna och känna. Du behöver kanske inte alltid ha den här, men du kommer känna mycket tydligare om du toppar eller duffar. Duff är vanligare skulle jag säga när det gäller korta slag. Och topp kanske är vanligare, speciellt med någon som precis har börjat spela golf, när det gäller att man tar i. Man hinner inte ner till bollen. Man tittar uppe på bollen och man får inte klubban ner i marken. Man har massa konstiga saker för sig. Men det här är ju grunden. Det ena slaget gör att jag hinner tänka och känna. Tycker jag är trevligt. Hinna med och förstå lite vad jag gör. Och det fulla slaget, att träffa det med riktigt bra träff, är ju fantastiskt. Det är lite det golfen handlar om. Vi behöver det där ganska ofta. Om vi säger att vi ska göra 10 slag. 10 korta, 10 långa. Vi tar 10 träningsslag. Får ni stå ut med. Kort. Jag siktar på alltså någonstans runt 20-25 meter. Behöver inte vara exakt längd nu. Jag ska bara träffa bra. Och full sving borde vara någonstans 80-90 meter med en lob wedge. Ja, något sånt. Det var 2. Kort igen. Och så full sving. Nu gillar jag att göra det lite svårare. Så nu kommer jag flytta bollen till halva avståndet. Och det här handlar ju om, det är inget fel att göra avståndet större heller. Ha det på en nivå där du klarar lite drygt hälften, så det känns som att jag är på väg åt rätt håll. Men det finns faktiskt en del som jag träffar där vi kan ha till och med 2 fotbredder emellan. De slår ändå i den där. Så man har lurat sig själv att man gör inte alls det som man tror att man gör. Det är ingen som tror att de slår i marken 30-40 cm innan bollen, men det är inte helt ovanligt.
Kort, men nu är det i stort sett en bredd av bollen istället. Och så full sving. Nu är det lite tajt där faktiskt. Det ska gå. Och så här kan man ju fortsätta. Lägg det på den nivå så du känner att du utvecklas. Men jämför inte med någon annan. Och jämför det för guds skull inte med proffsen. Som har lagt så många tusen timmar på att träna på gräs och slå perfekta träffar. Och tittar, de känner vad de gör. De har lagt ner så mycket mer tid än de flesta av er som tittar. Du vill ju göra det, ja men fine. Då är det här en otroligt trevlig resa. För att när du slår de här slagen och den här träffen. Ja, det är ju så häftigt. Jag tror det är verkligen nyckeln till att så många håller på med golf. Det är nästan som en drog skulle jag säga. Det är så häftigt. Jag får höra väldigt mycket att många tycker att min träff låter häftigt. Och det kanske den gör. Jag vet ju ingenting annat. Vi tar ett varv till. En kort och en lång. Och sen en full swing. Nu är det lite knappt en boll där, så jag har inte mycket plats för klubban. Men det ska gå. Vad är tur när ni tittar. Jag faktiskt lyckas med det här. Och kan jag då variera det här och sätta lite press på mig själv. Så jag faktiskt hela tiden gör det lite svårare. Då kommer det här att fungera. Men står jag inomhus och tränar och slår bra slag. Bollen går som den ska. Jag menar, simulatorn kommer ju visa. Den vet ju inte om jag har duffat eller inte. Och de här mattorna är så snälla så att det händer ju inte så mycket. Men det här är en bra variation. Kan vi få i alla olika hårdheter i olika timing få fortfarande bollträffen att fungera. Då är inte det här så dumt faktiskt. Och var inte ledsen om du misslyckas. Det är bara ett sätt att, ja, men, det här kommer jag bli grym på i framtiden. Det här har jag lagt mycket tid på. Det är också det som jag tänkte säga, min golf lever lite grann på. Börjar jag slå lite vilda slag på banan så räddas jag väldigt mycket av att mina chippar och pitchar har bra bollträff. Jag kommer åt bollen bra. Lägg en liten extra grej. Om ni har ett kort slag med den, byt till en lite längre klubba. Vad är det här? En sjua. Så om ni slår här, och sjuan ska inte vara bara en bollbredd, för då kommer det bara bli att ni går brant på bollen. Men den ska definitivt klara av en fotbredd. Så här någonstans ska jag nu kunna slå sjuan bra. Och nu har jag ju slagit rätt många slag med wedgen. Så nu är det ju längd på klubban som skiljer, vikten och känslan på klubban. Och i och med att vi har en annan, så att säga en större cirkel som klubban gör, så kommer det här komma flackar in. Och det blir alltså lite knepigare. Så börja med timing med samma klubba. Så olika hårdhet med samma klubba. Fortsätt sen också med att kunna börja byta klubbor. Nu ser jag järnsjuan. Bra bollträff. Kom igen. Ja, inte så dum faktiskt. När vi gör det här så gäller det ju att jag förstår svårighetsgraden i det. Och att det faktiskt tar tid att lära sig. Det här är som nivåer på ett tv-spel. Att jag klarar en nivå och så hoppar jag upp nästa. Och så klarar jag den nivån så hoppar jag upp nästa. Men om jag inte klarar första. Om jag inte ens i ganska låg hastighet kan träffa bollen rätt. Ja, men då kommer ju golf bli ganska jobbigt. Det här är ju för mig det absolut viktigaste. Har jag tränat svingen bra så kommer ju också slaget bli rätt. Nu har jag ju fördelen att se då att jag och min boll startar lite till vänster och skruvar lite till höger. Och den där var ju precis så som jag tänkte så här vill att den ska vara. Och så träffar den okej. Men det här är ju inte en enkel resa. Jag har gått ifrån golfbanan många gånger de dagar när bollträffarna har varit lite si och så. Så det här tränar jag konstant.
Ge dig chansen, utmana dig själv, för det är precis vad golf är. Det är en massa utmaningar och för varje utmaning vi klarar så växer vi lite, både på golfbanan och här inne. Och det är det handlar om. Klarar vi en, kan vi klara två, så kan vi klara tre. Och till slut så är det ganska trevligt att spela golf varje dag. Så ta lite olika hårdhet och gör det lite svårare med lite klubbbyten. Så kommer nog säsongen bli riktigt, riktigt bra när du ligger på gräset sen.